Fight! Är det Andrea? Är det Andrea sen? Nej. Det är lite mer klassiskt då. De byter runt så att en svensk möter med en hela 52 G-kassar. Kan vi bara uppgå det? Kan det? Jo, men det är så sent. Nu är det ju fyrast. Annars har Andrea så fyr. Ja, ja, men det är ju det här. Typ som på... Ja, det är ju mycket. Ja, typ rätt. Låt honom gå, så gör det via det fyra. Så står han här. Han har gått på två. Eller låt honom gå. Det kan man. Det är ju Wow.